man ska sitta här eller? Nej, inte vid datorn. Du behöver inte hantera den. Någon vatten? Okej. Hejsan och välkomna. Petra har räckt upp handen, så att då kör vi Petra direkt. Varsågod. Berätta om den lite tuffare första halvleken och hur du ändå lyckades ganska mycket på egen hand få igång ert spel i andra. Nej, men det som du säger, det var ganska tufft första halvlek och stundtal så lyckades vi spela och komma ganska högt upp i plan, men inte komma till några riktiga målchanser. Och sen där sista 10-20 på första halvlek så hamnade vi ganska lågt och har lite boll. Så att det var lite kämpigt där och vi kom in i halvtid och vi var tydliga med att vi måste höja energin och ta lite mer kommando och snacka mer. Och det gjorde vi, tycker jag, från start i andra halvlek. Och då skapade vi fler chanser också och vi har ju chanser för att vinna med mer än 1-0 idag. Och du kallas i Spanien för Sveriges Messias. Är det passande något som du gärna kallas för? Mm. Nej, men i Spanien de är bra på smeknamn och de är väldigt kreativa. Så att, det får man tacka för. Insats bara, så att en bedömning på den. Vad tycker du själv om andra halvlek framförallt? Nej, men det öppnas upp mycket mer. Och som jag sa, vi kommer till fler chanser och vi lyckas ta oss igenom dem många fler gånger. Och sen så är det ju vissa där jag kan dribbla och på lite individuell skicklighet skapa lite chanser tillsammans och kombinera med andra spelare. Så att det var ju lite det också som gjorde att det kunde öppnas upp lite mer. Tack så mycket Petra. Pelle från DN, varsågod. Hej, hörs jag bra? Ja. Yes. Isak, du hyllas ju både av Janne, lagkamrater av hela världspressen mer eller mindre just nu. Hur känns det att få det här erkännandet? Absolut, jättekul. Som sagt, jag tycker det är en otrolig... jag känner en otrolig stolthet att få spela och representera Sverige i ett mästerskap och... Jag tycker det är otroligt kul att vara ute där med grabbarna, så jag tycker vi alla gör ett fantastiskt jobb och känner att jag har startat det här mästerskapet på ett bra sätt och jag tror alla fattar egentligen vad som är det enda som kanske saknas och det är målet, men det kommer och jag känner att laget och mitt egna spel funkar bra, så att det är jättekul. Ja, Emil var inne på det att du gör ju allt rätt, men nu är det bara mål som saknas. Hur sugen är du på att sätta dit den härnäst? Alltså ur ett lagperspektiv så är det ju inget problem så länge vi vinner våra matcher och vi gör det bra tillsammans. Men det är klart, som anfallare så är man ju alltid sugen och man vill göra mål, särskilt när man har bra matcher. Så att, det är klart, hoppas på att det kommer. Men en otroligt skön vinst och det gäller att ta det lite lugnt för att sen kunna ladda om batterierna för Polen. Din egen form, hur bra är det just nu? Hur het känner du dig? Jag antar att du kanske rent av aldrig varit bättre än så här. Det är svårt att säga. Det är en väldigt stor scen man spelar på just nu. Så att, och det tycker jag är otroligt kul och det är sånt här jag älskar. Så att, det känns bra och jag känner mig i god form och har mycket energi. Trots att det har varit en lång säsong så känner jag att jag har fått mycket ny energi nu när jag har kommit med landslaget här och kan bidra till laget främst för att kunna vinna matcher. Tack Pelle. Johan, varsågod. Där var jag med. Jag ska bara haka på lite med alla hyllningar, Alexander. Gary Lineker skriver att det är en exceptionell talang du är. Har du koll på vem Lineker är? Jag har inte så bra koll, men jag vet att det är någon,
Det är väl någon engelsk City studio och sånt där, va? Gammal spelare, eller? Ja, han vann VM, han blev skyttekung i VM 86, va? Ja, då var inte jag född, men lite koll. Nej. Ja, ja. Men det är ju stora ord från gamla stora spelare. Ja, absolut. Såklart, alltid kul och hyllas och så. Som jag sa, det är en väldigt stor scen vi spelar på just nu och det är väldigt många som kollar. Så att gör man det bra så uppmärksammas det också, mer än vanligtvis. Du har ju fått ett genombrott i La Liga såklart, men känns det som att, är det viktigt för egen del att få ett visa på den här scenen och kanske få det i ett mästerskap som du kanske är på väg att göra? Ja, absolut. Det är alltid skillnad på klubblag och landslag. Man kan göra det hur bra som helst i klubblaget, men det kan vara helt annorlunda när man väl kommer till landslaget. Och som jag sa, det är EM liksom. Det är det enda som spelas just nu, så att det blir en annan sorts press än när man spelar i klubblaget. Och i det här momentet just nu så är det ju den största scenen man kan spela på. Så att jag tycker det är otroligt kul att vara här och ska bara försöka återhämta mig och kunna göra det bättre nästa match. Du har ju haft lite kontakt med Zlatan för angående tröjnumret i varje fall. Tänkte bara kolla, har han hört av sig någonting efter den här matchen eller under EM? Nej, faktiskt inte. Ska jag säga. Nej, okay. Till sist, Alexander. Polen, Spanien imorgon. Vill man ha ett avsågat Polen eller vill du att de tar en poäng så att ni kan vinna gruppen? Jag har faktiskt inte funderat så mycket. Jag har inte hunnit kolla så mycket på läget. Men jag tror oavsett utfallet så kan man nog hitta någonting positivt i det och jobba utifrån det. Så att vinner Spanien så kanske man kan hitta något positivt där och blir det kryss så har vi en stor chans att komma etta. Så att det är klart, vi vill vinna gruppen. Nu när vi har det här läget som vi har så vill vi vinna gruppen och det är väl det vi ska gå för. Tack Johan. Martin, varsågod. Hallå Alexander. Din aktion där i andra halvlek när du dribblar bort en rad spelare och sen skjuter. Hur ser du på den aktionen och hur ser ut var att det inte gick hela vägen? Ja, få bollen där på mitt plan och väl bara tuta och köra. Kände att jag hade lite mer energi än motståndarna och började egentligen bara springa med bollen och det tog inte slut. Och sen kom jag igenom där hela vägen och då hade man ju tappat lite energi så jag ville egentligen bara skjuta. Och en bra räddning av målvakten och synd att det inte blev mål. Det hade kunnat bli något väldigt fint. Och sen nästa soloshow där, borde du ha passat Robin i det läget? 100%. Vi snackade om det, han var lite sur och det köper jag. Men jag kommer förbi där och det är väl ett sånt läge där om man inte gör mål så måste man passa. Nu blev det ingenting av det och det var dåligt av mig. Jag var lite trött där och tänkte kanske inte 100% klart. Men absolut, där borde jag passat. Till sist, bara, vad säger de svenska supportrarna som var här och hur var det att spela inför dem? Nej, det var otroligt. Otroligt stort och och kul att få se dem här. De hördes garanterat mer än en andra sidan och det är klart man känner sånt där stöd och det var väldigt skönt att vi också fick göra målet där precis vid dem och kunna tacka av dem sen efter matchen. Så att det får man tacka för och för att tillägga också så känner man ju stödet hemifrån också och det är enormt och det är så många som är engagerade och som brinner för det här och det är kul att man kunde få göra med en vinst idag. Tack så mycket. Då tar vi sista frågan från Linn. Varsågod. Marcus Berg blev ju utbytt idag när det var mer än 20 minuter kvar att spela. Och senast på Spanien så var det du. Han du bli nervös att det var du som skulle ut eller kände du att du var säker på planen?
Alltså man vet ju aldrig i fotboll, så att det är klart det går aldrig att vara säker. Så att det är klart man kollar och man håller koll, och vad skönt att man inte blev utbytt. Som sagt, den här matchen också kände jag mig farlig och skapade mycket och gjorde ett bra jobb defensivt också. Så att skönt att få en 90 minuter även fast det blev mycket spring idag. Du, vi såg i Spanien så var din familj på plats på läktaren. Vad betyder det för dig att ha dem där, och vad betyder deras stöd för dig när det blir sån hype kring dig som det blir nu? Nej men otroligt, otroligt kul att få ha dem där på plats. Det har ju varit en lång tid nu med corona och det har varit ganska svårt att få över dem. Så att, det kändes som det var speciellt att få spela för min familj och alla svenskar som är där. Så att, det värmer verkligen. Tack. Tack så mycket. Då tackar vi för uppmärksamheten. Tack Alex. Tack. Jag fick skit av Janne för att jag inte hade min stol.